Hej, eleverna. Vi börjar idag med genomgång som handlar om samband mellan sträckan och tid och som samband med hastighet. Målet för idag är att kunna tolka och skriva enkla formler för vägtiddiagram, förstå och använda sambandet mellan de tre är sambandet som visar sträckan är lika med hastighet gånger tiden. När vi vill räkna ut sträckan, hur långt hinner tåget eller cykeln, så ska vi ta hastighet gånger tiden. Nu går vi till att ta några exempel. Ja, vi börjar med ett exempel som handlar om en bil håller medelfart 80 km per timme. Hur långt hinner bilen på A 15 minuter, B 2,5 timme. Innan vi går dit så ibland står ett hastighet istället medelfart och det är samma betydelse som det säger medelfart eller medelhastighet eller hastighet. Ja, om vi fortsätter så ser vi att 15 minuter att det är en kvart och det är en fjärdedel. Om vi tänker här har vi en klocka så 15 minuter att det kör vi fram hit. Och det betyder att det är en fjärdedel av en timme. Om bilen kör 80 km på en timme så ser vi att så ser vi att 15 minuter är en fjärdedel av en timme. På 15 minuter hinner bilen köra 80 delat på 4 och det är lika med 20 km. Om vi fortsätter med B, som är 2,5 timme, så bilen hinner på en timme, det står 80 km. Om vi får kolla på också en klocka, så ser vi att på en timme, det är 80 km. På 2 timmar så kör bilen på 2 timmar kör vi 2 gånger 80, det blir 160 km, det blir 2 varv. Så tänker vi på en halvtimme, då en halvtimme är halva klockan här och den är lika med 80 delat med 2 och det är 40 km. Då svaret blir 2,5 timme i 160 km 2 varv och ett varv 40 eller en halvtimme 40 km. Och svaret blir 200 km. Vi tar ett nytt exempel här så ska vi först ska vi kolla också sambandet som vi ska använda på alla frågor. Och här har vi graf som visar två olika bilar, bil B och bil C. Så de håller på två olika medelfart. Frågan är exempel två. Vilken linje visar att hastighet, här har jag skrivit hastighet, som det står hastighet eller medelfart samma så. Vilken linje visar att hastighet är 100 km per timme? Det är per timme, hastighet per timme. Då betyder att vi måste kolla först per axel, det är tiden här. Det här är en timme, det är 2 timmar. Och den y-axel är sträckan. Så vi kollar här på en timme. Så första grafen som är B visar 60 km. Medan andra grafen C har 100 km. Då svaret för A, vilken linje visar att hastighet är 100 km per timme? Det är C-grafen. Eller C. Fråga B, skriv formel för båda två linjer. Hur ska vi skriva formel? Jo, om vi vill skriva formel så använder vi sträckan är lika med hastighet gånger
tiden. Så sträcka är lika med hur stor hastighet för första grafen för B. Och den är lika med 60 km per timme. Så skriver vi 60 gånger t. Då kan vi se här att linje B, den här linje B, sträckan S är lika med 60 gånger t. Och i linje C, det är S är lika med 100 gånger t, för att i linje C visar att bilen kör 100 km per timme. Vi tar och vi frågar C, hur långt hinner tåget B köra på 2,5 timme? Så vi kollar på B här. Så står att om vi skriver formel, sträckan är lika med 60 gånger tiden. Och det är 60 gånger 2,5 timme. Så skriver vi 2,5 istället t. 60 gånger 2,5 är lika med 150 km. Fråga D, hur lång hinner köra tåget C på 30 minuter? Om vi kollar på tåget C, den här tåget C. Och det visar att tåget C kör 100 km per en timme. Om vi tänker på 30 minuter, så 30 minuter är en halv timme, så kan vi använda samband som vi har skrivit redan i B. S-sträckan är lika med 100 gånger t, och den är lika med 100 gånger en halv, för en halv timme. Vi kan inte skriva 30 här, för att vi ska skriva med timmar, inte med minuter. 100 gånger en halv är lika med 50 kilometer. Tack för denna gången.